Please rise for the national anthem. The first movement will be Police Works, and then after that, the releases. Eivor Klackstein, Ranva Andreasen, Olga Kristina Hansen, Maria Thomsen och Ansi. Tamara Cardoso malvärje Chataimon och så uteläggare Sara Elias, Jessica Berscheid, nummer 4 Anne Borg, nummer 5 Pascal Frising, nummer 6 Sandy Sauber, nummer 12 Gabriela de Lemos, nummer 11 Jessica Biskel, nummer 13 Rita Sosa Leite, nummer 15 Marta Esteves Garcia och nummer 16 Karen Marin. Nöker klocka som ringer tar jag läser ser namnen av läkaren till Luxemburg heter. Nej, så inte några som jag säger FIFA utan några liknande nej. Nej. Men ta för ska lite ju ta vidare mest spänta på att söka showande. Det jag tror spännande landsliv vi söker här. Ja, det är det absolut och det som är ganska vi hittar ett man Arno där börja och söka kvar där kommer spela. Det är ganska nöke plats som ut ser från är ganska centriva som. Så jag ser det ut att vara ett rättliga nytt attali hos det här var nekva distribution någon men det att man finns ett mer stabilt i en attarli att det så här kvinnor här kommer att spela nästan nekva år samman så det ser rätt spännande ut och nekvar offensiva krafter nekvar feature-likar och där så just ut att vara god form som man ganska ofta har ganska är mer kritisk i den här systemet.
Ja, och här så gör vi alltså förska lie som för att jobba bollen upp lite bara Ranva Andreasen sätter dysten igång här ja, han mest rönte läkaren och snä förska Linon Ranva Andreasen som har spalt flest landslister och snä fyra förska kvinnolandslige. Ja, Ranva är läkare som oavsett om hon inte var i bästa form eller man kanske vill valt någon annan läkare av 2 år så är hon en läkare som skälver in till hon häver alla röntner och i benen. Maria Thomsen som ja, Beltran Presta så öliga ekvisligt utchase här nummer 11 Jessica Birkel till Luxemburg som missar ontna eller om Beltran kommer i anledning i AN eller kvart det Vi har framme onka som var tid från domaren här. Det var Lutland av vattnet. Ja, här ska man alltså bara av vattnet och domare som du nämner här Petra Chuda som är ur Slovakia. Linjevägar Ivana Leskova ur Slovakia och så Natalie Aspinall som är Brete och fjärde domare Sarah Gart. Alltså är 4 kvinnligt domare att ta med. Spelade jobba efter här. Så det är alltså värre än så fullsett här att Hörsvötler kört om fotbollssamband har lagt ner för att locka folk till dist här. Har varit Josh Neck på sjur av Varspaljos och dessa kappingarna. Så är det inte vannande inte bättre som helt folk efter men här är väl plats för fler anskåren som man liksom ser av längs in i här. Ja, det är ett lite låt och här är annars tors så det är inte grund att hålla sig efter. Man är 1,9 om man så vill det. Och av papiren då så skulle det heta vara en av de distan som här för ska ligga över ja alltså bäst möjliga om vi bara ska hitta av papiren någonting så att Luxemburg faktiskt är lagst av styrkeslistan om FIFA och i bollen här som förjar att finna som nummer 2 och Luxemburg alltså nummer 5 så styrkelistan. Men det är så att hur ett fan det här är baserat på att sköna så distnar som linje har spalt och så framvägs. Det skönaste distnar track för ska kvinnolandslagen var faktiskt emot Luxemburg det var för vinnardister som var spalter i november och ta ända i andra genom 8-8 i anlägget och så vann Luxemburg hin 2-8. Så här är absolut inte givet för ska linon framanundan. Ja, det är så avvärst att man väljer att spela vinnare det är så stort arna såna kapping mot Tulin som man ska spela mot. Ja, men alltså under uppbyggingen hukte vi Leslie efter Paulin och här man går samman att det också skott avveckling och passningar ta stå vid att för det. Här Osla Johansen fram till Ranva och till där Ranva ända ner alltså rönta Orskan och Linon men hon ligger också offensivt alltså hon ligger också långt fram ja alltså hon kan också vara en sån med vad läkare. Ja, så heter framför. Ja, det är som att kvinnlandslig och chat för det här vi har neck för goar mivadlar och tog det neck mivadlar så det kommer att spela ören plosson. Ranvar tog känt SFR att spela i alla upp någon och det ser ut till att hon kommer spela samma med Heidi Setel och det blir ganska mer Ranvar där spelar på antik bollen ner och så spelar längre bollar till Heidi Johnny Dankvik. Men vi ligger högt uppe vi 4 då alla linjer. Ja. Så har hon utlevererar nökt Petra domaren. Ikke ordentlig fram till Ranva som bollen här. Så Karen Marin vid bollen här så Luxemburg. Här som bollen ska läggas till pomvärna så gärna att det här lägger linjerna så högt uppe. Bara låta räddningen arbeta bollen men och här har man så en Heidi Seudal här framme som du nämnde på inte Johan alltså en kvikan läkare som högast som man har varit på nekliga och så att hon är en dotter som är nu 2,5 månader gammal men är alltså långt och i rättligt god form efter. Ja, hon spalt en par av Stepa-finalen i augusti så och ta också man okej, det var flott så är har störst allt det här det och så hon så Janna Lonke här och i aktion ränner handbollen upp. Och så fram till Eivor Klackstone så att det kan bli spännande här. Ranva
kommer inte ordentligt till att han helt öppna möjligheten. Hon ser hantliga tryck ut här, Tamara Cardoso. Annars ösne Malbergen vid nämnde det och mittlen med en uppbytingen väg. Ösne tunneln till vi skott styrken, men det var ösne alltså ta så utla man ska räkna så vid skotten ända Malbergen här. Ja, man ska absolut räkna så vid skotten och inte vara ganska och bängna för att Essen ganska lätta Luxemburg om det kommer att skott ganska långt återifrån istället för att där spela. Så men akkurat det här så stövne här så vi såg att det var en fin omsättning, men här skulle det ramla tro på att hon gav oss faktiskt ända. Så jag finns inte bulten, men det så får inte ut. Så vi ska bara räkna att köra och bättre. Ja, och trusta så är som vi så jag Heidi Gera väl här uppe. Här kostar det så för frispark. Det hade ju resten i ordan. Bara visa att man får sitta på den med att jag såg att det så är det ganska här var det ganska lite mån av det fysiska parten, så det ger också vill liksom visa dem att jag vet nästan här var det. Och det så att det akkurat så är snarare att det heter vart händer efter att de släpper den så då. Ja, hon är en sån här kan gott komma äldre och alltså hon är explosiv i renne orske och sina lei ösne och Dora att det här spelar i ösne. Dora meddelar väl att sätta dig på tiden samman och få brukt av det så. Kan man säga att man vill rösta spela mot henne, men Eivor Klaxen ösne en kviker unker spelare. Jag vill så spela åter istället för att spela fram. Olga Kristina Hansen som är ösne så jobbar inne förska linjen i det ösne Stottlig söva han har kommit få att han och skulle lucka följa vi kan hända här. Så Maria rökte ur Kässon ju. Då inlägg här kan blå plats här är 8-0 till KI. Nej. Inte till KI. Det färjar. Man är så vän när vi säger 8-0 till KI, men det är alltså fantastiskt. Färjar där mot det verkligen orsaka. Hej till Seldal. Änta. Hatta mig ett och imme. Vi är klara för målet. Ja, det var fantastiskt. Det var ett uppskriften. Hej till Seldal. Sådan 6 minuter Marianne. Fantastiskt. 8-0 till Färjar, alltså Heidi Seldal här så jag vet att ett fint inlägg från Marie och här är att hon ska bara prika den hade läckert. Att det här. Off, det är läckert att hitta alltså det är akkurat här. Vi har väl lägger då att spela fotboll och då tror jag att Lie ska spela fotboll. Vi skulle lyssna guppa och roxa. Fantastiskt. Stottligt så fick vi det ösning som underhåll i här. Det är alltid glad för att levera. Det har nog också vi klippt ut till sajten Marianne. Aj ja. Nu är alltså 8-0 till Färjar och här var ösning en kajer vi i malen och man lyckas välja han tar failen här, men Heidi Seldal alltså här till 8-0 till Färjar. Ja, det som är spännande nu till att alltså det var bara shame så far ner 8-0 till hemmaliga Färjar. Fjärde Luxemburg nu alltså nu kommer vi gott nog slappa av en lite, men är väl det kostar. Ja, och jag syns att det är en fin möjlighet att chaufförer ska linna för att komma väl igång till kappingarna och ganska kan se man alltså bitcha få chansalligt då ja, så för brukan till det. Ja, absolut, det är ett ödet boost för att Lie till att få ett mål och att få ett mål är man lät några jucknen det är tutningar mycket. Men om vi hittar lika läst efter uppsättningen där så är det några ting som är så undervärt, men inte vad jag så bara säga att det är skilda gott ut till dem det att Louis Arke spelar Miverne till några som nyligen omskolat till hon är annars Mivadlare. Men hon är så bolltryck att jag tycker att det är en fin lust. Inte shotast läkare, men hon är bolltryck och svärst att hon dår och flyttar sig väl. Och Eivor är kort ut av högra vång. Kor är läkare som uppror i förrjun har vi spalt i centrala posten. Men så här är luxusrollage. Så och så är Heron han kvickläkan och orskarna till att kunna fara ut av vången och spela så som hon gör i kväll. Osla Johannesen som kommer till att göra ett frispark här. Mot det ser Karen Marin. ja, nu får vi en liten pröva här. Hur så klarar vi hon när det måste vi mot. Ja. Marta Garcia vid frispark här. För helt åter till för Skovergena, men här är det bättre Anna Hansen till röjar i Malmö. Ja, det kunde vara farligare än det så blev. Jag finns inte hött i Ortana bulten så kunde det vara farligt.
Här står vi kanske oj så avslappar är vi när flätar linje. Så så tjata, det verkar som vi stretchar upp i förra lägaren och så lite vänken på det bollen och vill ha där den bollen där. Alltså vi vill inte och slappa av just det gör vi inte. Ja, men det är stort att såcha att man röner att väga östen spel skipande där östen här som Peter Clemensen har ju sagt nu från man undan nästan ner distan någon att man får röna att få ta för alltså att få ta för ska ligga väga spelstyrande ut distan någon östen att släppa att skapa såna äkta möjligheter och testa utlära att man ger här i kväll. Anser Södal ut till Oslo. Så ska Louis backa. Nu ska det köra runt. Här ska Louis backa näckvikar efter så att hon är i spelmålet till Susan här. Så akkurat det inte hänt. Så ranvat vi har heiti vittar här och så där heiti Södal. Klara då den handen upp. Han ska inte nej. Här kommer Malvägen ut Cardoso och nu har vi Luxemburg funnit det av att där offensiva krafterna och är rättligt starkare. Att det här var en kvika heiti här. Så det hade du för att det är något justera nu beting. Tack med. Louis Arke här. Jordan efter inkast. Nå Susan orsakar ja, säger Louis. Susan som vi såg i mint här. Jessica Bergschild vid inkast här tror för Luxemburg. Så han ska Anna här var nu i Malmö och Stroblagar här. Anna S. Hansen alltså från Ebeström skala. Vi var ju sen Geniato i Östny Argen en onkel Malberg vet här var i förska Malmö. Ja, hon var helt visst hade bäst. Det kan nu. Ja, nu kan det bli spännande här till Oslo. Jag mötte inte att renna handen upp och här är som flöjta för frusparske. Det var spännande stöva. Ranvac med samta av site och Renzo ur stövne och så är det Oslo som för att söka bulten och det hade kontrollerat. Men ja, Anna Sansen i Malmö hon var snart 16 år gammal då hon började spela vid Strömskalan. Ett ung talent och en ung malvare sätta i Malmö sån artist men hon är även det är inte till att hon är ett väl som man tycker man kör några bättre. Hon är rätt gott väl. Ja, här kommer hon så ut och är pura trick. Hon är helt inte ordentligt finns ju helt runt än alltså typ bättre kan man så säga så det är nog så lätt arbete här till. Det första lilla kvarter här av dessutom. Ja, så bollen är fram efter från Luxemburg har varit rätt adresslaser. Det är så säkert att Sverige och inte helt avbjöd än. Ran var fram till Haiti och som hon var rängstad här. Det var en ja, jag vet det. Hej, ösn hur hållt det så ösn ut så Haiti själv sa det väl sån i vad skulle man färra här. Hade varit läge, linje var en lät lugga boja först vid om fick bollen eller inte visst är för ganska vid om hon kunde. Tidigare 4 månader helt till Luxemburg har haft bollen men hade varit läge. Ska vara eftersom jag kör Haiti trötta kör för näka bollar på henne långt. Ja, det är ju ösn och det är man ska helst nu än har vi inte så några reande från Luxemburg. Det är inte alltså en huxa man att det är shortly några problem visst det inte har mer att komma vi men bäst det är ju bara lite kostar färg och här så jag vet långt att oj ja. Man ska sätta sig här. Alltså ska man tågna mitt i munnen Maria. Ja. Ja, att det kostar några fruspark Oslo. 3 fruspark i Oslo. Nummer 11 här Jessica Bischkel som för ett fruspark alltså vid backlinjerna. Vad heter en vandra Mitchell Dable kan det bli till han? Ja, och han har inte gjort dem var alltså hon var alltså äckla för att ha varit stor där så ja, nu måste vi lycka. Klossar vi åtta stång vi ska ha en vi Anna Hansen väl upp. Ja, han har fått så klara borster men att det är färdig bollar där också på Rense på Malmö.
Hotna spark här. Nummer 15, Marta Esteves Garcia, som får ta det. Ja. Då är vi där vattnen. Och efter sända där bollen längt. Spela efter omvägarna och så är det jag rota ut här så för en gång kom ut. Det var äckligt gott skopp upp alltså det gick väl ur varje stund. Det skoppa och kött upp i att det sitter ordla gott. Ska börja pressa nu. Ja, en sån spark. Hon heter Gabriela de Lemos, hända ner, nummer 20. Ja. En sån spark här till Luxemburg. Det är tre hotnarspark i arena. Bollen framvis livande här. Så jag alltså här att det är alltså Heidi Södal och Ranva två av de främsta lagarna som är helt att och väga fyra så det är absolut inte så att man känner sig trygg vid att vara framför 8-0 och nej, vi har lagt ner folk efter i varje chatten att jag nu för jag stämmer som präst nu. Men det tror jag att urprästen om inte han kan spela tid framåt. Det här är inte alltså nu har det gått nog komna sen till nya nå efter. Här kan han vara så akkurat detta döme som du nämnde här. Ganska överklara den upp. Där Louis. Ja, gott sammanspel här. Sådan var Andreasen. Oj, och så längt skott här. Framlökt längt skott så är 2-0 till Färjar. Hon har gjort det. 2-0 till Färjar. Är det Eivor Klackstein som smäckar bollen i nät i här? Det är en dröm att börja med så att jag först ska ligga på. Heidi. Alltså, jag säger jag tror nu vi har en kaffekopp. Nummer 8. Framlökt Eivor Klackstein. Eivor Klackstein till 2-0. Det här är där ena balsam alltså. Oj, det är gott. Alltså så gott sammanspel nu i högre så är Ranva läckande 4 och här är betlyga vi att få bollen. Jag hade faktiskt inte ansvar så han inne i boxen här. Får han inte och Luxemburg lutar borster och så kommer Eivor Klackstein en dream hon har gjort det för. Ta var bollen gott nog att göra men det var minst inte konstans det var. Det var äsnir och torsvalla. Då har vi fick ett downlike. Jag minns inte för att det var för dyster, men ett absolut flott skott så hade hon gjort för det var coolt. Och är snö ett okej, tror jag ganska klart lägga här om man har mål för Skalien. Alltså vi ser att för Luxemburg trust och när vi så skårar ett mål in ända sen så rätt det. Så tackar vi det av alltså ja, får ju slä. Tack kommer vi väl vad vi. Men nu ska vi lucka ans efter och här Karen Marin till henne vid det stora mån så att skapa möjligheterna av linjen här. Charles Luxemburg efter hon Karen Marin här. Längt inlägg. Hans nu efter ja. Ja, det här är absolut det största vakten. Ja, vakten chatta mot till Karen Marin nummer 16. Att det är en sån roll kanske Louis minns inte om Heidi som fotbollsspelare men som av Ötlen och Essen som rann med sån som flitsnick runt så vet jag inte hur är. Det är som andra mycket av vägen nu så tar det ringt att hålla kyla knappt så ständ från att han för det tog shout och bom så först ska väljarna. Men där så han blev väl skipa jag ut för ska välja lagarna Louis och Susanna och jag tar atlar. Ja, det nu alltså nu har vi sett några stöver här vi lägger bollen upp och så till att vi vinner inte bollen och så låter vi vara vi renna men så då Luxemburg inte så väl cleara bollen bort så vi skulle faktiskt bara etta nu. Akkurat så stöven här. Här hade vi kunnat finna så bara tumt att pressa. Då halt det då man flöjtar för gott och rätt. Att de får en fruspark här till Luxemburg. Jessica Berschild som får attackera där.
Men alltså 20 minuter och 2-0 till förska liet. Här kommer vi inte använda våra nöklar. Nej, jag äter det man kommer till några chanser och man är glad för det, men att vi inte har haft två stora chanser och två eller ska ha stora chanser att ha skott utanför boxen, men ja, två runder och 2 mål till. Det kan också lära. Så kommer efter till samma uppskrift här och ett uppspel från Sujene och så ett inlägg. Här kunde vi läxa sig om att det kanske Ranva Andreasen kommer vi omkring här. Och försson till Heidi, ja. Det samma som att ta i mål. Ja, det tar då inte väl att rota på borster. Nej, då ska vi söka så bulten ner och trycka på att vi får en bulten. Håas det ser som trubbelt ut. Tror jag att första defensiva beröringen och timern är inte god. Här så ett inkast. Bitna Johannesen. Ranva Andreasen och så inte ordentligt bojar vi härifrån. Ja, nu så det är vi omställningen. Nu ska vi lucka ans efter och komma där vi jag får ju se fotlare för jag har en stor chans att komma på plats och rota på chatter. Så kan det gänga kött in vägen här. Ranva Andreasen, du har hejt vid Randa. Ja, var det bulten här? En ett inkast, det syns en entertöka av stövn i Janne. Gott arbete Randi här och tro på stöva. Hon blir pressad och så in och röjna få han till och hej han finner Jackson så jag tycker vi ja det är akkurat det men också nästan fan in i boxen så kan det bli mål men nu skulle det snart sätta det inte. Men hade det var gott arbete Randi så färdigt inkast helt redan att missa bollen till fot. Bitna efter det att rom fräckt ja. Var vet att Sushti här Olka. Trom till Heidi här. Så är målet Sharon Van Zee sen klojer och i skottet någon här. Aj, faktiskt så i då. Hatta var så ganska ösnet han fist så Holkon stora målet som inte för mål. Ja, så det är inte nog vi ska få att se att det är inte gott nog. Det är inte svårt på chansen. Jag just hon klojer ösnet så gott. Jag tror jag vet att Heidi blir om bollen och hade också sin och lite på. Ja, vi såg väl hetta li här finns en neckmara vänliga timmar och dystra in än vi backar några efter. Det är liksom som torrer att spela samman och torra spela fotboll det är fraktigt. Ja, inte ringstöva här. Så är det bara köra. Osla som kanske letar efter Ranva här för så lite hemma alla bulten och något. Ja, det tror jag som Osla, ja. Så som Osla som bench för att det är för här står igen att hon just tror frusbursk. Har inte kors finns än men hon är ganska bench för då. Ja, alltså det är små frusbursk att det är lätt flyta men ja, linjen är också ja, också hörs. Ja, och alltså inte kors sen. Nej. Här hon flyttar då ner i sten 4. Här är helt runt frispark som är väldigt nära kors och där. Ja, här kommer det ganska väl det. Jag tror för en frispark. Det är bara en tendens att ofta switcha tar vi tar kvinnor spela fotboll är till att det vill flyta rättliga kött. Släppa inte att spela mera eller lucka härran eller spela fotboll. Här kunde hon titta 4 månader och haft ett korskloss ganska sent ner eller kan det så vara men det ska alla två rövsast och sektast och slutar som spelar jag inte där att det ska flytas ner på andra måten. Ja, det här var en distir att fotbollsspelare vill spalt så tror jag inte grund till det. Det gör det inte under mening det är bara central närkontakt. Bitna Johansen här vi inkastet för förra Ranva släppte backlinjen här för man. Ja. Så att en fluktar det här. Okej, det här är så tror jag nog växer ganska skinn i mallen men det är lika vi. Ja, det är när vi nämligen över klaxen. Man blir spänt kvar för så att det här efter. Plaff. Ja, det kunde inte ska ta samma värde alltså. Ja, det är faktiskt som sitter för sjöma sig det att jag säger. Olga lägger ett trust högt upp här nummer 4 så tar man en Burg och Edron. Jerry Rockness ett inkast.
Men jag är glad att söka till att landslagsvinnaren Jocken valde att sätta liv i likar som spelar fotboll. Det är urklart att söka. Att här må man säga att här var just här. Och hesa Svennas lötna har alltså sett att det är förska liv som lägger ett nog så stort trust av Luxemburg. Aj, alla samla tröjorna alltså. Och Slay Hansen som attlar att röjna rennande bulten upp och det att ett döme om det som du faktiskt kan nämna det. Ja. Och det här kan akkurat göra till att Oslo blir frustrerad att de vill flöjta för ting som man säger bara lätt spel det köra vidare, ja. Det kan bli så frustrerande för men för Oslo men det bättre är vid 8 så hon ska då nå på köra kallt vatten i blå och inte få sig på ett kors out och så. Okej, ja. Maria Thompson som jag tar nog inte att landa Jordan och hotna spark här men det har vi då så till här. Så det tar klara skapa när kanonsvärst på sjön hotna spark någon Luxemburg här till det inte ver handla tandlöst det som kommer från Dortmund. Jag sa för att det var först som är första. Att nu toppar sparskar vidare till. Kanske bara Lujas nog snägg nummer 2 och 13 och som Sara Elias och Rita Sosa lite det är ganska schysster men ja, ganska så snabbt när det då också då. Jag också bara luktar det inte. Men här så är toppar sparskar rätt. Nu när vi verkligen här Östne kanske inte när vi maler men kan pulsen för helt upp att. Har ett annat stöd där hade jag fruspark på utanför Brostan Jocken högt så helt tatta backen här där prövar sig på mål. Han har ju en lägga bollen nästan tatt på mål ja och det är ofta att det är så lite låtas så kan en så stöd bli näck mer farlig än Eira Vera. Kan bli lumpeslut här till över inte lumpa Anna och i Malmö till bättre. Nej, det är bättre. Men det är kött att Michelin kan mellan Verge och Malmö. Så är det Heidi Södal som kan få möjligheten här. Skjut som hon är. Här är Oslo visar in i bröststeinen. Okej, här kan ska sända in. Hon var akkurat och långt framme till att Oslo kunde räcka här som. Heidi till Ranva här. Jag får ju öllum för hon lagt ett så stort trust att för att det är Luxemburg att han släpper inte att spela bollen upp. Alltså det är så ju öllum för en glädje att sucha. Ja, och det är några fejleringar Luxemburg. Vi vinner några bollar i öppna spelet så att så det är. Det är som du tror på så att ja. Maria Thompson här. Vi inkastar. Skulle lukka handan bulten ut av att någon Arden spelar kan ta stopp efter. Det var att ta in i världen. Det får innan så. Ja, så var det andra fru här efter vi backlinjerna. Akkurat då stort efter som bulten Maria och så är det en inkast till Luxemburg här. Ja, Heidi Södal. Ja, här. Så jag var så fruspark. Ja, och här man sa han nästan färst där Arden hon kunde stråcha sig av som bulten Heidi så här vill hon regulär stäcka i turrentna. Här såg det de så stöv här det bulten för jag fått i en liten öche. Vi har alla en fot framför alla tynerna. Till att ölla gott tecken på att vi är simpelt bättre fyra. Ja, i alla fall det. Alltså vi är bättre dagsform än här. Vi är neckmar tänker jag. Att det blir väl giftet till vänstra ben. Ja, det var så inte några trubbelser att Tamaro Cardoso att ta sig av hänsyn i Malmö. Så att den här Karin Marin om hon klarar handa bollen det gör hon så inte.
Hon är nu en låta sin person några till henne. Hon är mer ute i allopskända parten där och spelar nu så tar man när vi såg henne och i action som man säger. Så är det Eva Klackstein som gör käntas där här. Ja, det här rota bort det här. Det är bara tecken om att det här följer trust. Det har inte haft råd till att spela i här stöv. Och det är det som vi har in ja Florida för när det är vi såg att det inte spelar särskilt när ser man här att det visst att det är inte tar starkaste så ja. Nej, tar upp bollen fram efter till där spelas inte upp den här grann Malmö och satsa på först. Vad det är boll. Ever. Ja. Att läsa inte Oslo stå här kom så en foto 4. Så kom det väl upp i här till Maria. Anse som är trust och synd här. Gabriella Delemo som köjer då andan där. Ja, vad han nu visst nej just. Susanna Maria Hansen som är fält utanför rötlen. Och här kommer så första gola korset. Här var kanske höskant och stöva att lätta till i. Hon är nummer 20 ända ner Gabriella Delemos. Här så gör vi det. Ja, här är inte niven. Nej. Men alla stövan här undrar att Maria bara just renner oss bollen. Där var inte det Eva som tror för att ta bollen. Men ja, att det var så. Det äckla bort frispark. Det är inte frispark men det äckla bort stöva. Alltså det är inga som ändrar point för fot någon och så är Jessica Büschel till bättre är man världen i första vägen. Så det är Johannesen som blir i fält här för frispark. Ja, en frispark till för ska ligga här. Jag är med om att det var hånd av bollen. Men det hade kunnat se spännande ut. Heidi blir bollen här och det är där som Maria rönner och rönner lägger upp faktiskt egentligen Kanske helt upp till någon Heidi Seudal. Kanske det var nu, ja. Ranva här. Ja, längt här till Heidi Seudal. Det är Ranva visar och sånt här på spela väl så innan mitten. Det är båda klassa fotbollsläggare. Ja, han var alltså utanför. Ja. Helt med så kör vi bärna, ja. Det är alltså förskaliga som är första av bollen och kvarja till enaste för till det som tar oss ner här till stolta så chat. Tar få alltså inte fri till att röna på några spel upp så här spelaren i Luxemburg förskalagarna är Adam alla tvåna. Jag tror det gott att söka HST vid 8-2-0 där så vi sitter tätt av den att det inte ska släppa spela. Det är ett sån station Fredly. Maria här vill pressa i center. Ja, flott Maria. Bägge bollen till sån här. Där spelar Nick på sig här Gabriella Delemos nummer 20 Chatamon. Nu är det en låta som vi såg Karin Marin där så bara har bort en plats kanske. Alltså hon var kanske mer så här i högre så i Chatamon. Ja, det ser ut som det har flott så spel som de är ute i högre så om det fältet lite till. Det är ju ordentligt säga men det spelet som nu är kan man så säga alltså det är inte näck kvar sammanhängande alleveringar vi sucha. Nej, det är inte näck mer än tvär så måste det bollen efter att gå upp på borster. Sucha om öarna att det är ända vi är förra fast av bollen ja det gör det i Oslo.
Och att det kunde vara en läcker sändning som hon attlade fram till Ranva Andreasen. Så ett inkast här. Olga Kristina Hansen som läser medicin i Danmark var till Protoko i Jar kan jag fortälja. I morgon om vi inte förhållska ta movie för spyrarna om hon kommer utanför en hemma att vi får för någon ute. Och så kommer av Ötlen i kväll så det tappar allt för till alltså. Ja. Kvinnor är ju de starka tjejerna som man säger han. Ja, vånar vi utanför för naturligt inte väl. Jag går gröna funt av Ötlen. Men det har nervar till samma det ena projekt och så har måndag upp i det styr. Det kan vara sidan jag ser men det går på tanten nu. Det tror jag. Ja. Så kan det för Lucas då någon allop i här. Nej. Ja, Olga Kristina alltså här som för ett frysbarsk. Långsändning här. Heidi Seudal hon klarar den hantan upp så är det möjligt här. Och så är 3-0 till Färjar. Det är fantastiskt att se Osla Johannesen här vid 3 mål någon för före ska ligga. Och det är så gång halvlek den Heidi. Det där reina för Chelsea alltså det är jag vet inte lägga det har vittnet till så för. Ja, det är verkligen läckert. Det är så länge sedan man sa först landslag klarar sig så väl. Lika här så jag vet att det Osla Johannesen är och loppar han bara upp på Malbergan. Fantastiskt. Jag vill säga Osla i några diston och är Bei vinner diston och landskapet vinner diston. Hon är faktiskt helt omedlig att gå för med och hon är just flera av som mål i år. Att hon kommer så tatt att Malbergen och hon får faktiskt chipta på mot. Det är några serier så tjän. Ta kvinnor spela fotboll så är det ofta man chittar på mamma så bollar man till. Ja. Du så långt bättre såna chans Maria, jag vet det men hade så ren klass jag så tjän. Det är tekniskt utskott att så chatta loppan och på mot handamatan. Fralukt Enrik alltså 3 för small 3 i smålskyttar och så stort lite av så chatta flöjre spelare kommer vi mål någon Heidi Seudal alltså till 8-0 över Klackstön till 2-0 och nu alltså Osla Johannesen till 3-0 till Färjar. Så hålla det fram i sån stiman och men så kan det Lucas en större sekret här är vi absolut inte blökfri att alltså att ta vill jag förna. Ja, alltså det ska man ska kan man se men himen vi har inte nära som vi står några andra. Att det liv för komma åter och där vi tror man har låtit det inte. Så vi tar allt där kommer få och simpelt den hon och ner och som så flyger för kommer ner nu ända distribuera så ja. Det är gott. Det är stort lite. För alltså narskast håller inte kört men inte grund till att geva Taimon näka argen te här alltså ett längt inlägg här ska rota sportstöd här är det östning först i outlook utan förrån. Ja och så är Malsbars. Det är inte tandlöst alla spel här det ska upp vi så är Danmark och Luxemburg. Men det är alltså ja det är på Rhein vi Maria att alltså att det har vi då som first touch by the defensive offensive person och fast alltså någon boll du lägger det inte av foten och trillar ut till Malsbars. Man får ner och spela mer eller höka till ett eller annat. Och nu fått plats till vänster här och halt på en löt men här vid det ska det skulle göra bara för att få. Det är sannolikt så där. Ta vid David. Ta David. För ska det här alltså inkast nu i höger sida. Bitna Johannesen. Olga Kristina Hansen som pilkar bollen även i här. Argan var släpper så stävig som bollen färrar sin fruspark till fint. Så att ett guldkors där. Lidskiparen från Luxemburg, Pascal Friesing som får en avväring. 3-0 till Locken och Malon, 2-0 till där guldkorsen. Får in nästa släm. Strond helter rimmar fast i blåsning från Ranva och här och Ted alltså man skiljer nästan väl. Kan man göra alltså här Ranva slopp fram vi så var man ju att det är inte som en vandamedel server. Ja, man sa det med den fyra och hade det här att vi inte kommer att tala i det här man att ha lock och 9 för att det ska skåra. Ta. Vi tror vast. Ja, vi tror vast. Det är sannliga gott här.
Nej, hon att alltså inte att Johan några brottspark till förskali och så kan det hända ner Karen Marin alltså röna sig och göra någon showdown upp i här. Förskali kommer så slöjande på plats. Längst skott. Anna Hansen. Ja. Okej. Ja, hade här ganska där finns inte mer på sjön. Men okej, det kommer så en skott runt och Anna hon leder och hon som liv och är snart utan att picka till löt men så var allt inte kontroll av lokal. Så heter det ut all här så ja en affär som fire kvinnliga läkare för Jon Hava till Delta så jag henne och i hoppla. Punkter så det en inte bättre elevering men så är det. Ja, det är att du brukar näkva den och ska ta lite extra bein till jag brukar veta när till Anna så nej, det är ganska lugnt slappa av lite. Det är så skumt, va? Hon färras en steg om några minuter så är hållöker och det har varit så finast att hålla hållök till förska linan alltså hur man tar ösnet då ett challenge-linan det vet ju helt inte van vi att det tror ju noll för förra hållöken alltså det är en drömmastöva för ska li kommer i här i förra hållet ju att för. Jag förstår då vidare hur man helt håller så då. Det man nog bara vara till att jag var liksom färsa bara luft och se vad ska vi för och det jag samma sätt nu like. Men inte runt till att ta sig lätt och inte runt till för panik. Inkastar till Färjar Dan Andreasen. Atle kanske se det som trafera och göra kött av istället för att amorda skipa Maria Thompson kommer fram. Nästa läkare i shortliga. Jag vet inte skulle det vara Ranova men hon kommer väl ut ur malen och ösne Tamara Cardoso. Och hade så där för att här man har som bollen så kan det bli ordentligt stort. Ja, fram till nej. Över Klaxon. Ja, flott att klara varvet av bollen här. Varvet är all uppe Färjar. Akkurat som det ska vara efter bochen. Det ska bli bättre men nej. Pura bort som där ger det här. Över Klaxton. Så hade det sett ut att kommer alltså en Sara Elias från Luxemburg i mitten. Fruspark till Färjar, alltså en fin fruspark stöva att få. Ligger detta till Ranva Andreasen då? Ja, men så för att henne han går av vänstra på en underhand av bollen och förlagt han till attarstock. Så det är att Louis är färd fram här. Susanne är en god hötten. Två läkare som går hötten och mer än Jakob. Så andra time att Labo för hon rättligt attalja. Ja, nu får det så Ranva Andreasen här vid frusparken för Färjar. Nej. Han spelar stort här till Eivor. Och så ett skott. Kvar en där som bara ändrar inte i malen. Oj. Det ser ut allt som ända vi har smäckat till här och får det säkert efter i ändspel i mål till Löto. Det kunde vara en fraliga Malmö vill inte för en gång. Ja, så jag vet att det. Ja, det här ser ut allt. Men jag kan nog hinna inte någon. Börja att här kommer Anna Hansen väl ut. Mitchumisen spelaren till Luxemburg kommer upp efter ett land. Och ner av foten efter. Karen Marin här från Luxemburg. Det är gott anse. Sådan. Kör så. Jag spelar systrarna Heidi. Jim Rösten där nere Sara Elias. Jessica Bischkel.
och fram här. Gabriela de Lemos. Nu att lovet inte att här skulle få en här Aron Holleik. Hon driver in den här Lemos. Om igen. Att det gott arbete Maria. Hon arbetar störst här att vinna den bollen efter. Äckligt gott. Så jag säger att hon pura för ju inte att välja henne men det bäst fick Maria Petros spel. Och vanliga lögtöjen alltså färden och som vi tror 1 minut att rätt och långt där lögtöj här i förra halvlek. Det är i Eikatöj i betöj. Det är ganska bra spurning om att få att han håller minuterna gänga nu och så släppa till halvleks jag vet inte för en klar för han går upp att rätt. Ja. Ja, här väntar man så fruspark. Ja, alltså så den jag som var i förra parten av förra halvlek så att vi ska falla fruspark men slackas inte jag ganska. Bitna Johannesen. Ja. Och här flyttar hon Petra Choda ur Slovakia som är domare i Disney här i kväll. Hallegar och 3-0 till Färjar mot Luxemburg. Man säger att du skulle säga att har vi börjat va? Jag skjuter alltså. Först blev det 1-0 till Färjar i KI och då vi har varit neck för hallegar men 3 perlemal som vi då säger. Väl spelande försli alltså kan man inte säga kan försli göra bättre så att hallegar. Ja, det var väldigt lite kanske det att vi skorar fler mål i satsna legend för legend. Det var något det enaste. Och så simpelt Sergio Ferri att Luxemburg är chipped chans. Men annars så ska vi simpelt hålla fram akkurat som vi det var just för legend. Vi där finns ju 3 mål som har varit James uppskrifter. Det finns ju 1 mål här en boll över lagt platt in i Brostein och så vi ser det när sjö. Och så har vi finch ett längskott och så har vi finch en mot en man var igen och vapen på alltså så vet jag mantla en saxara och en hettara vi kunde inte kunna allt möjligt i alla för en är vi väl nöjda vi förra halvlek vi glädjer oss till sätta halvlek här alltså 3-0 till Färjar i halvleken emot Luxemburg och vi var självant efter vi sätta halvlek om man har löt här kommer vi så njuta när av gå löten någon förra halvlek efter. Fantastiska bollar. Maria Lekran in här alltså vänster backjock och hon ser faktiskt Jordan Farsula vänster men är fantastiskt inlägg hon lägger perfekt. Hejt hon alltid klar. Switch fröna kör Ranve. Det är sånt det glädjer. Det är alltså bara 5 minuter spalter här som ska minnas till att det är sån drama början för ska ligga färdig. Okej, så lägger bollen alltså hon hicklar ena för och så där bara smäckar han in. Så är klart att för har ju hållit vi 17 halvlek här och i Disney mellan Färjar och Luxemburg. Och alltså en drama för halvleker tja för en gång 3-0 här i halvleken och Luxemburg här så jag vill skifta ut. Nummer 13 Rita Sosaleite för en ut och in den här nummer 18 Jill Kalmes. En för halvleker här vid så och för ska lige spela gåan fotboll 3 mål. Hade sett allt det första i 8:e minuten och så har Ever Klackstone till 2-0 ta i 8 minuter var spalter och så målet till 3-0 ta var Osla Johannesen som skedde när 8 minuter 4 halvlek. Så nu blir spännande att söka och i 17 halvlek om vi får fler mål att söka ta våna vi sjönde. Oj. Oh! Mr. Ronan Ösne Malvägen. Han har nog skjutsamt. Ja, vi har två likar in i boxen här men bara så att rätta stället akkurat här men ja, ska man snatta. Pröva skott på Malvägen och så den upp. Så han det. Karen Marin här som vi såg i minuten nummer 16 i Luxemburg. Var en av de mera skapande likar någon i Luxemburg i förra halvlek. Jag tror för fyra
för det helt av för alla inte. Ja nu, Ramon Andreasen, det var nej. Oha. Det var akkurat som för jonglerande vi och någon han ville inte ordentligt att sista Petti in i Mali här. Ramon Andreasen vi och möjliga. Då lukar vi stå här och sparska en själva in alltså. Här mantlar lite alltså. Man tar gott arbete jag vet i förarbete. Löv Arke och i varje passion här så för en gång halt efter till Anno Hansen och i Malnon. Anna Hansen som vid var in i att och synter att hon har inte ordentligt haft så ölen ekvagera men hon har steg här som hon skulle ta ut över Torverne. Alltså det är väl en godkänt avrik. Nej, och så var det inte att hon var avbjörmare så att man håller inte. Hon är ung och så man kan helst lägga hon ekva virgin om man ana. Men då är det så. Ja, han gör det skilt väl alltså. Ja. Vi rör väl igen chokon. Och särskilt Maja Rosa Louis alltså som vi har haft varit han likar som har lagt bollen till Haiti och har ett sätt att spela det här och arbetar snägt defensivt med vatten Chahap här i Mivern på den nere men och då är alltså svalja väl att flytta sig och att lägga bollen ner och göra offensiva part. Eva Klackström som alltså ösnen spalt väl i förhållningen. Redan där sända Haiti efter som röker hon så inte här som balt någon. Jag fåklar inte in här kan jag också säga. Men det är nästan så jag ska ta väg. Anses ska sätta sig för att stanna i ringstöv här. Inkastering har vi alltså Luxemburg som äger. Ja, färgen är ordentligt rådda borster ända ner nummer 2. Jag tar emot Sara Elias. Så att inkast och Ranva Gero som prövar rätt här. Hon bara leder Anna. Man reagerar själv och bara lägger så värdet trust och Anna. Ja, hon ska tulla upp på marken och hon ska snuda Ranva. Det är så säkert just. Inkast till färger. Maria Klackstein Thomsen. Jag gick tar få alltså skjuta ordentligt borster Ranva Andreasen kan det bli 4-0 nej och Färgon nej hon får helt sprottspark det var ett pura argument malspark. Så man måste väl ha malspark men onökt här. Jag kunde vi ganska finns mer på skjort det gott nog att vi får chilla för rollage men nu måste vi testa lika som att börja ta out av chansen är rätt. Luxemburg här färgat inkast. Det är att det är ösnen man är framför 3-0 i halvlek som man finns en att drömma början ta kvar väl i förhållande så som man utåt till sådana halvlek så ska man väl lycka komma igång efter eller så. Det är också ett antiklimax att SNT man har inte prövat för alltså inte en dess som har haft någon tutning så släcker hemma väl så det är som kvackagera vi nu va. Alltså det var stort just ner surprise eventet om alla höjnar då ska lukka som utåt hålla fram. Då ligger det några förväntningar att man. Hotna spark till Luxemburg här. Jessica Buschel här är Löv Arke och Rota Borster i första atlavan. Är Klackstein så är det atlav här. Då man spelar en sån undantagning är det en tutninga mycket att man välja lägger att inte låta måljöken. Det som mål kan ha något att säga, allt kommer till allt. Om så är det att det blir jämnlägger mitt några linjerna. Så helt lyckas som söker för att inte låta måljöken än också att ska skåra fler mål.
Och det är bara för Schalsalli det bär mot Malverja varje passion i över och ta för ska li som hållt alltså kan ta väl få stor antydning att man har helt mal runt i jöknen en this här. Nu börjar det Lucas den tröste som Luxemburg lägger av för ska vägarna alltså ett fruspark här. Det Lemos och Tron den är Martucci som ska ta frusparken. Två första lägare och Mangare 4 skott någon här. Resten och nej jag tog inte i muren eller näka bara att runt malspark till färger. Ett öl omtalet fruspark. Du har en spurska vinkel vänstra benet så vill du att skott på mål om bara kasta allt fallet igen. Men vi ska inte förgrämma jag om att det är ganska Nej och det är ju det vi tar oss runt Arden att Luxemburg alltså vi vet ganska inte så öliga om ett allie alltså här är det nummer 5 på styrlistan till FIFA för ska li nummer 2 alltså bara här på puren är det förr alltså starkare än Luxemburg och ta det som ser av att någon hur för ska li alltså är en väl starkare men så när det så på linjen det har faktiskt hit kvar annan inte så länge sedan det var november i 16 tar vi Luxemburg och förra spalt och två vinnarlister och här ända i andra alltså vi någon 8-1 janlöje och så vann Luxemburg hin 2-8 så det var alltså inte någon orsak till under med detta li Arden men nu tar vi då se en halvlög och syntraträd så också man bara men typ pura uppe på för en gång framför vid Simon och ta kontakt så vi mer. Ja, absolut. Det är inte något vi har just något extraordinärt för att vara 8-3-0 och det är simpelt när ohäpnar och vidare häpnar. Så det är sammanblandning av att det är rätt vanligare och vi tar vann spalt väl. Hotmansparsker, Ranva Andreasen. Löv Arka, ja, till 4-0 till Färjar. Ja, och vi hade någon här dit. Ja, det kommer. Du yngste mer en hettare och en saxare i Sättenhållage. Nu är Anna koffa kommer oss. Och vi då finner ett mål att säga att vi tecknas de alla målen som vi får här. Löv Arka till 4-0 till Färjar. Och efter en mycket målskytte. Nummer 4, Löv Arka. 4 mål, 4 målskytter. Det är ju ösne en styrka. Alltså det har vi sett att det är flera målskyttar eller flera spelare som kommer leverera målen. Ja, det så nu vet vi att det hinner långt som vi kapitchen hittar alla rest efter stisten kväll så värt att heter Cesar eller Ran Andreas som skor ett mål så visst vi till att natta det så att han likar packar fullkomna ner. Kan man nu här är fyra likar som kunde skora mål och vi kunde helt kött nämna Negva som kunde så vi har Negva Stranger spela på till Tuttingham Beach. Och att säga att har vi Negva offensiva krafter och bunchen nästan så. Looks så troubled. Just Löv Arke här alltså medvägen som nu ösna blev komma maltalvarna 4-0 till Färjar sannliga stortlut att vara vittne till. Och här alltså till det här är ju slett inte livet än. Här går to i efter och tack höjre väl. Alltså här är orsak till halta att föringar inte kunde få upp att flyga mål. Alltså vi börjar blåsa inte krävande det var inte väl 4-0 och vi vill ha mer men till ju är realistiskt. Nej, alltså ja. Kanske skulle inte för att ta som ett facesiffra nu men vi kommer vi all är så film som tar gången nu till trycker på. Så ja, det likar som har spalt så relativt få dister att man hemma sådana dist och man följer att man kan spela fotboll och man ska också så där det gånga måste ligga så kan man kanske samma köra ha. Nu kör man då. Men som sagt Jan vi skulle huxa om att inte göra en butta stöv här vid han satsar för en offensivt och så missar vi det innan det ena målet Sean att inte fick kanske känna att hutning för det står urslutet men det känns för urslutet. Nu kunde Ranva Andreasen saktans finns ju en möjlighet här. Ranva Andreasen för att oj. Ja, och så pojkar hon i remote i Haiti. Hon attlar ganska att chippan i rum till ja. Kan attla det vi tar ska det se. Jag tar så här eller va. Jag är så jävla efter. Ja. Hasta var inte hon attla. Men okej. Här var så en upplagd möjlighet som ganska det samma kunde ju mål men här är det 4 mål långt mot Onkon så vet det inte.
Ska inte vara onökt av vi naken. Nej, det är det så vi är 8-4-0 och har chansen här. Nu skulle det inte lika som börja svimma ut av men ursdaga. Vi må efter ödlom till att allt som allt så kunde man här var stor antydning nu. Vann Torskaland så 3-0 för det. Och här är det 3 mål. Så då spänning hur det hinner Disney för att spela ja men det är inte vi har en mycket bättre målstök än Torskaland vi och kunde det. Klarar man ganska en jämnlag mot det starkaste linan och så vinner det nästa starkaste. Så ser gott ut. Hur snäck var det här? Hever han mycket skåra? Ja. Ja, no. Ja, men det är slett osamt och här kan ju morgon så väl huxas att här kommer onkel luktande möjlighet att här huvud kan väl bjöa sig att. Ja, hon leder så svär ända från rätt, det är så säkert just. Bitna Johansen, alltså Olga Kristina som är långt på center så är balturen om att ända helt här uppe i Asaloftet Jockon men så gav det ända då gav det inte. Så hade vi ju balten en kost och så sätter han ut oss. Så skiftar vi ut. Ja, nu skiftar vi nämligen ut Ramla Andreasen för så inte att få Och in kommer nummer 16, Milja Simonsen. Ja, Ramla Andreasen, du nämnde akkurat ganska ungefär om sådana annat sätt. Här får hon så inte ukvöld, här får hon ut Ramla Andreasen, men in en ösne oalmyntliga spännande allopar Milja Simonsen. Ja, Milja Simonsen har bäge toppskytte och halden över valtläsen Lars så alla bara så jag nu hon har en otrolig rennårskon ölla kvick och hon är trick I mot Reinon alltså mot dem sig Malberga och hon är ensam för ensamt och bjöa flera varje spelare nu så har en klassa alla bara vi där finns in här och säljer det Liv FRG som känner han äckla väl så där kan vi få komma så att några bultar mer värden lägger upp av miljon nu. Liv Arke och Milja Simonsen som alltså boar har spalt vi Hape och nu boar i Farnanira spela fotboll i Danmark så där ja som du säger det här kännas rättliga väl. Det är en sån trickleva i mitten här Terboar och så Heidi Sevdala har spalt samman i Hape nu i flera år. Det har varit allups vapnet Cha Hape så Terdoa och skilla korrera. Ja, Heidi Sevdala här vi fotlar för. Men måste lägga till att nu får han vara så ut nämnt vi körtliga men hon kan så gott nog sätta sig på och så nu kör fick att ta mål och är nog för ut men hon kan sätta sig väl nögt och klappa sig själva hela när du ser att det var gott överlägg. Och och i var ösning en av tomlökar någon här huxa alltså Peter Clemensen vänjar attlar och i var att brukar han vara åter i timebandisten som kommer till det här och hon finns en tog mig bara inne här och så att låt kunna de yngre framåt till säkert finnas att slä. Ja, tror inte grund över köra ran med trött att hon är ju han likar som över den högsta åldern och så hon kan spela hela det så brukar det inte alla årskorna hela det tror inte grund att lätta någon gång in och spela årskorna först. Låt helt Milja släppa spela och till henne får sitt isen bruk för sig så det tutningen which är likar få isen minuter i bein. Ja. Inkast då till Luxemburg här. Jag syns inte så som man färs ordentliga pulsen upp av till att här narskas nu så inte med att det är så inte men det händer inte bara snäck vad det här blev vi spela sen så framför här och kommer inte ordentligt till avslutningen. Nej, och det är vi får inte rystas att det är utanför våra brottsteg och det är alltid det att och kvinnor är sen sucha nu att låta trilla runt den och och så tar vi vinna bollen så kör vi då. Men det är så kött att göra på utan verify. Ja, just ta en chavision till inte. Här dilemmas. För brodera så halt fram till ett skott men ja. Ja, som till dem så en sån här stöva du skjuter ett ben alltså ta. Men
Men det är bara den här här så inte avvecklas så väl. För att så Jan har då så möjliga här för en hotnansparske. Karen Marin. Nu får han ta shoulder. Ja, så gör hon så för sig i bröstan kan man säga. Ställa utna. Man har också friast på som där finns in i akkurat bröstan. För ett nytt hotnansparsk. Det är inte tatt in att Anne så nu ska hon vara klar och varje må få den bollen borster för att inte ska vara oro. Anchen som är klar på handan bollen inkast till Färjar. Så tar vi den. Outjust. Är det extra man de alla höra? Det var jag som att det var en viktighet. Det var inte shit då, Nej. Tyvärr, första som man ser. Malsparsk till Färjar här. Som vi börjar syntrin i fyra hållet jag heter alltså ta för ska lie Peter Clemensen vänjar ju sagt av Arden att heter är några dister som komma alltså man är spänt och tar vi image dister det han sagt och så är det så att vi att han vill jag fegen skapa disterna rösten så skapa egna möjligheter. Här kan man så säga heter ju utlom för en dister här vid att säga att ta för ska lie är ta alltså det som ska hända att det ska komma till för ska lie. Ja, men det är inte tycker jag ganska att bruka en distant också man kanske inte kan möjliga till sätten. Nu kan det så bli till 5-0 ja till town helt men inte bollen någon här. Att observera vi inte uppe i det. Vi kunde inte lägga på allt att ta. Ja, outjust. Och så Hansen som rör sig här vi någon skåte och men vi tror ju att det nästa nog man ska pröva några stöver tror jag att Hindesner la komma mot Torskalandet för vet nog inte att här var det så enkelt då. Hotnansparsk här till Färjar. Högt och väl in 4. Löjberg, ja, akkurat och stått. Det var bara akkurat att leda till att hon kunde stå han in här. Kunde vi en ändröka av Malmö till 4-0. Ja, det var fint det ska lägga synd tattar men vi tar tydligt att flytta på bollen och känner också sagt en 4. Luft under han så. Ah ja. Nu är det gärna så var sucha milje och jag stöve. Och har bollen på henne renna center. Ja, men jag vet inte om vi kunde lova när kan vi kunde ta emot boiledgingen men vånande. Det kan vara att det kommer point här, Milja Simonsen. Kom så Milja. Gärna till 5. I bedrom, fräck till Heidi Seldal och så var 5-0 till Färjar. Fantastiskt och Heidi halt upp bara fram. Yes. Att boiledga. Det var akkurat att du tog yngsta där. Just väl. Jag har en mikrofon där bort. Läckert. Så jag här Heidi och så fröjer ner hin med en och så. Nummer 6. Heidi Seldal. Så andra mål till 5-0. Skulle faktiskt säga jag så jag men renna på och så får Heidi fylla upp men ja. Tack klara av att det ger då Arne Motta. Heidi Seldal här till 5-0. Det är sannolikt stort att alltså just. Nu börjar vi få som målskyttar. Ja, nu börjar det nämligen att vara till nämligen kommer här till att Heidi Seldal nu har skottat 2 mål. Eivor Klaxen och Osley Hansen och så har Löv Arke inte skottat men stota ett mål. Och det här var vi ju en lång täcka att det var ju så ösnen och station och sauna station och det gjorde ringt tar först så kommande motstånd innan att fokusera alltså kvarn är det vi slans efter vi slans efter allt. Ja, det så vi ska motstånd in så chockon helst ja. Vi tar vapen och allan platsen och inte chanser så att ticka och göra näka för jag får upp. Och alltså nu är vi så en Heidi Seldal som alltså har spalt vi från första minuten här. Hon över runden neck alltså hon är spelar och hinche uppe i alla någon alltså hon över väldigt halt vi efter och värst och ösnen som vi såg här till detta Mali här alltså filter atlan vägen vi upp på tror en tror öliga kilometer hon far på in i kväll. Och att så ska jag låta Borstervik först alltså ja. Otroligt hon kan köra. Hon kan renna mannen svarta och skjuta med svarta nattralt. Ja, det är gott. Nå, kanske det inte kan så. Ja, är halt det två som väljer ur katalogen och det inte lika väl jag där drinks där att du inte där de skulle stå ett mål och så inte där miljö och kanske ska du inte där mål från miljö. Ja, det kan vi gott säga.
En mot en mot målar igenom. Det är en god tid. Så vinner vi bollen av Mien i här. Monte vill frutcha Miljo Simonsen affärer men Ösne hon är alltså rängstad så tar hon förra steg här. För halta sig vidare att för Milinna. Tar det ju inte rängstad men ja det är men det ligger framför. Ja. Så är klart till en utskiftning att säga att av förska linon. Det är Här unga kommer alltså Heidi Seudal ut. Så skiftar det ut av hörseln ut för Heidi Seudal nummer 6. Och in kommer nummer Sarita Maria Mittfoss. Ja. Sarita Maria Mittfoss in för Heidi Seudal alltså som vi var inne ja Heidi Seudal har vunnit rätteligen i kväll och det är ganska samma skiva som görs galtande i Montle Ranva att det får inte att hon lyckas släppa kvilla sig nu hon är två distrikt här där vi tar ja, och det att vi ser det bunchen Jackson så här var vi alltså jag ser Christiansen blir att spela väl någon för världen så en offensiv lägare nu den är väldigt lägare så har vi Birgit Nilsson efter där. Och så har vi Jonva Hense och så har vi Elisabeth Wang alltså det är en otrolig meja av offensiv kraft som är av bunchen. Nu har vi så finns ju Millie Simonsen in och nu kommer Sarita Mittfoss in tvär evnar rygar. Men Millie har så neck flyr år på en och första fotboll till Hovaston först är jag vet tror enjoyar. Sarita är blä och Sejan har halvtid. Så hon är short. Hon är akkurat samma hon för ett mål någon och har bultskill så vi tar framvis ett krokstart all upp håst vi tar att Heidi Seudal och Aran Andreasen är färdiga ut till för läkare som har ganska flest efter så ett yngre men inte mindre gott allop som det här var nu. Sarita Maria Mittfoss alltså som är kommit in vid nummer 9 och Richard Onker på 36 varje som förra steg här. Ja, det är Emilia som för nu. Emilia Simonsen. Ja, här kom det alltså vara att nummer 4 Chataimon Anne Borg hjälpte och vi att få det sätta målet men istället var det alltså ett hotmasparsk. Egentligen hon inte vill släppa matchutalistan. Ja, det ska nästan vara självmål hvis det ska vara. Ja, nu ska jag Susanne Marie Hansen igen här, Louis Barker, Eskom Nian. Här ständer Ankor och sparskar borster tar vi Louis Barker annars stöter väl med de alla någon här. Väl placerat att någon sparskar räkar väl point. Skottland här så Louis Barker. Han ser på här har nog brukt flera timmar Gundodalen de flesta ser man så tar känna kvar är ute. Myskri alltså lagt sig över Torsjötler till bättre gott ljus. Av att någon men det som att komma fram till att är vi att väckret har vi börjat att vara inte så grått ute nu är det faktiskt blivit alla tider sväver fralig fotbollsväver. Ja så det hade jag räknat som var vi kommer vi om man och alltid färdig t-shirt time allt. Det är seriöser som det är fralig fotbollsväver alltså vet kan man säga intressant i förrjun. Vattnet blir inte vatten och armar börjar och så är det torsdag spela väldigt. Det är 20 minuter efter förska linon att fylla av kontona så Scholz och malkontona kan man säga så Hesen Distrent tror inte vi måste för att vinna. Nu är det en spurning om ja och så får vi då en fjärpara skäran sitter vi alltså det kräver ju ändå det vaknade 18:15. Ja, det var nog väl en löte men här är väl fler Oscar nu än ta Distrent Bria ju. Men det är tema man visste inte ordentligt vad man får få så man känner lite till detta lite till att det här är test som är spalt det mesta är utomlands och så tar fokus i över och bästa kvinnolandsliga och är just det samma som Charles någon så är det rätt ungt li alltså vi tycker att vi inte har spalt så det går så man vet ju att det är man går inte förvänta sig men nu har det folk funnit av att det är så här tar kunna snacka. Sannolikt här Sarita Mittfoss
Rönnar bjöa av här. Karin Marin, nu längt till henne jag skulle alla vinna igen mot det första målet men Rösen stäcka av någon Olga Kristina Hansen. Anse Sevdal. Ja, och fram vid det 3 ösna. Får ju nästan slå så till Marie här. Akkurat och stort fram till Milja. Ja, Eber Klackstein pilkar bollen även i här. Ja, att det nog sända. Which antingen miljö eller ja, alltså det tror jag lägger har får budgeten kvar ska man sändas det. Ungen hej några särskilt plåsöjlen som är bara fram efter så bättre så mittenting. Här och ordan några bailas out like bara bättre skulle färda men kan man lösa nu tror jag att plås i kvar det nog i och vi tar tror jag lägger av främsta plås som kunde renna så. Ja, till att servera de bultar och sen två av dem alltså Sarita och Milja som är komna in här har bara vi in i ökosterier alltså touchmotstrar ökosterier. Där har var massor av vorsk ja. Anna Hansen. Ja, har alla ju nog inte bultaren glyr ur handen någon. Ja, det här är akkurat det och häpna till henne här är så att om inte vill rösa då och för några lärdom av och så. Hatta må inte ända. Men typ bättre så så jag dachte här är det en glyr som är mitten händerna. Ja. Och det och har så jag vid neck vi så ösna malvarian till Luxemburg gör det samma. Ja, det är och så strömmen för så reella väl att nämna det så är det där vi så mer att vi tar kvinnorna malvarian mot Rosa Tagina men det är ganska svårt här så inte min händer. Det var det. Ganska. Där vinner bollen på Myvallen här. Ever Klackstein släpper steg. Ja, släpper fram vi här så är pura flytta färra. Ever Klackstein. Väl hon alltså stäcka här. Här kunde vi dingstakna fruspark. Ja, det är så man mist liten det var så att hotna spark i stegen. Gott fär. Hon borde vara trött nu men ja. Hon är inte mot att renna alla vägen och ha allt. Kom så, ska vi ta på hotna spark här. Milja Simonsen. Allt en Luvarke är oj han fer fram vi här och fer allan vägen ut till Malsparsk och där backlinjen. Alltså som så att nu så kunde alla hinna sparsa det så som att som bollen ska finna Luv. Och det är så finnas att och då finns ett mål ut av en och Katrin får jag runt om här sett någon där. Och det var så det första kan man säga. Alltså det var långt det första och så tror jag de som att två så bollar som för en 20 meter på möte. Så kommer man att göra en hästaskap ganska nästa. Det är gott spel och Kristina och Sarita är väl samman nu. Och Betna Johannesen Ösne som kommer vi och rotar ut. Inkast till Luxemburg. Nummer 5, Pascal Friesing, Lishi Barren Chadamon. Ja, Betna Johannesen. Så kan Miljaren undan här. Klarar få handan. Så kan jag kvar som bollen någon här för ska alla barnen komma och beinlös rennekapping vi var i lagarna att ta emot. Ja, vi ser att det är gott något tröst då, men det månader med det förhållet och sätten hålla är till att ta var en ganska mer felaks orska om lie att ta nästa lagar var sen till närre. Då är det synd så snart en och en som renner längre distanser. Men det blir ju att så vill man till det är inte undalt efter bergstövne och minuten om dess någon att döma.
Ja, alltså 5-0 i nordist det här tar omgående ju över näkar ivi om kvart liv är bättre. Alltså förska kvinnor har varit grått om man från början och hållt till nu och vannande ösning hållt till ända. Heidi Seudal alltså 2 mål, Eivor Klackstøen, Åslaug Hansen och Liv Arke kvar skjut. Ja, nu vet jag inte allt om statistik och alla där distor som är spalt hemma vet men alltså det är gott på att det är bästa urslitet i förskolanstid när kan hemma vet. Jag vet inte om det finns bättre urslit och Olandslig ganska. Det är alltså inte svårare. Nej, här är det en svär skiltighet. Jag tror för en ordentligt stortligt att en fralig början och snitcha förskalinen och på hesa här inledande ha undan kappingarna som man alltså för första för nära till är värst för alltså förskalin har ju varit vi och sluk om kapping och över men angående för har vi varit värst för det och det är ju ösning ett störst maskineri som för igång till tog alltså ta kräver bara orske och alltså utskott på så. Men alltså vannande ösnen näka som förslagarna var glada för det vi att spela av hemmavötlo och ha tagit glädje vi. Ja, och nu har det vidare så lunch och fyrdagen här lunch och avisa och till man gör bara några egna på skjort man ska vara värster och det hemmavötlo. Och ska också man ska långstans ett långt bortstan. Så det är egna fyrdagen till sig undan kapitel. Det där och det är fantastiskt att spela undankapping och hemma vet du undankapping som vi har spelat av. Här efter en utskifting. Nu är det Jan Hense som kommer in för Oslo Johannessen och Ösny och en av de förskolegarna som har runnit ölen i för Oslo Johannessen. Så skiftar det ut. Och kaffer nummer 3. Oslo Johannessen för ut och in nummer 15. Jan Hense. Ta skifta där point över så läs att Jan var kommer in och så inna. Ja, det ser ut som att vi skiftar position för position. Ja. Och det har vi just i ytterligare skifting då. Utan till att jag vet att finns ju över in av centrala Mivödlen. Och spalte ju av vunchen om ta. Ja, från början. Ja, av högra vunchen. Olga Kristina Hansen här. Milja. För ska ligga alltså brukt alla sina utskiftingar nu. Ja, Amelia Simonsen är alltså rängstöd och är någon för av sted här. Ja, egentligen att det är det tre för hon ränner lunch och är där vill flyta och brukar oss inte orska. Jag ska ganska klara fritja sin bättre efter linjen till att. Sen syns jag nej just att det är vi tar så om ganska några 4 centimeter och en tajne som är näck meter längre. Så ja, det är ju akkurat det. Att Luka boja har så lite lötna så att och så ta turen. Ja. Så Anna. Jag kommer tryckt ut Anna Hansen i Malmö. Och hever alltså samma omtid klara sig fint. Hon är klara akkurat det som hon skulle klara alltså. Här är en chans. Aj, kommer upp i handen av Karin Marim här. Ja, de har med några handen här som ska vara i vanligare Det står sig från att vi är här kväll. 400 Asquire. Ja. Ja, men vi klappar 402 Ultrush Asquire nu. Ja. Det är ju skönt. Plus att läsa. Så jag kanske inte utan nekvon någon ta det är så mycket nekvon Asquire plus som det är och här att hörsvötla men tillgång chans för en så lägger vi alla vipparna att rätt och alla vakterna och det som är larpa så är det nog bra hus.
Och akkurat ett så gott urslit som hetta tema väl ösnen geva grundarliga fyri att ta komma upp till flöjre och hitcha lejer där in i för skulle spela efter. Ja, det är nu kan det bli en sort orealistiskt trust som enter och landslig av sån här urslit som ser ut att bli öla gott. Att folk ska förvänta sig såna kvärt den nästa också säger om det mot Torskalland. Så man ska lyckas slå kallt vatten blå och säga okej, hatta var hatta, där var något att väga sig och så lyckas som okej. Ja, och så ska man lucka all ösning huxa att jag såg att Luxemburg tar vegas lie av papuren i ödlan förrun, alltså nummer 5 så största av FIFA. Förra är nummer 2 Torskaland nummer 4 alltså här är ett lopp upp, men Montenegro är alltså att finna i mitten förra och Luxemburg. Montenegro är nummer 3 först. Ja, och då tror jag säga att det hejas en jaunliken här på tid mot Torskaland, ja, och vi klarar av Montenegro isne. Och vi får ganska flera mål i snedisten ner. Så ser det knappt raktliga intressant ut. Tog i att om så är det nu häver det Torskaland långt 4-3 i och alla har stagat att hända disten och står nu få flera mål. Så det är syndra och rockning som kan komma och utav det så att ta nästa omfär i snär i slutet kapinchen. Här var vi så klokar ju på att bäge lejardagen tar vi för att spela efter och så inte minst torsdagen klockan 8 tar vi det skönaste disten när vi har spalter och jag säger här ja, inlöjande HM undan kappingen som det så pent ut. Springen är alltså Heidi Tuplea då väl att spåa om framtiden. Men nu kan det lucka ordna där själv. Kanske vi får ett mål här Sarita. Det här är väl stort lite. Kom så Sarita. Ja! Så point vi så ju nu. Att jag spelade om du vantar fler mål till fler. Tuplea då ser att han lät ju Arnda hämta det där ju också. Hej sagt så är det mål. Så skott jag. Plaff. Det är väl extra lite synd långt. Ja, det är inte väl så riktigt olukt om man sett så. Nej, men så det är en sån likar som nu prövar att vissa skådespelare. Hon har haft några fighter ringar visst det någon kanske jag kommer så väl in. Nu finns chatta här skåd här och att det är lugga vi ju nästan. Nu är hon height. Ja, nu är hon spänd. Ja, nu är hon spänd. Han måste för insidan. Ja. Tack lever dock om till. Alltså det är en god assist. Nu vet hon lukar som okej. Det ska inte så negativt. Och du har inte spänt för lov så bort. Det är ett problem. Så det kommer så. Jag know. Montever frukt så lite att färdig här. Här är ösne Jessica Bergschild till Luxemburg. Alltså ta fyra här. Ja. Bittna som fram fruspark här. Så är det bara komma på plats att. Jag fick en sådär choklad för att Marianne Dissen börjar men jag släcker efter jag egentligen att jag hon har marsn jag åkte till Disney. Talt mal. Ja, det är gott. Det är gott det. Ja, just är det här. Det är gott. Ansi Seudal. Ja, Ansi Seudal. Kom så. Halt fram. Så det här kon här man visar Milja är där. Eivor. Sandra högt tror Eivor Klackstein här. Chamber annars väl att stä Ansi Seudal men och så chamber bara igen. Ja, och vad är ordentligt. Vad ska man så göra? Här var oss Milja Simonsen VM men Möllersen ända inte Eivor som så knalla till och ja, tyvärr det för alltså syndrom på här.
Kanske här som Möller så Emilia Simonsen. Nej, vi är runt fält här. Ja. Här är brottspark, ja. Så att Självande hon Ja, hon kommer och synder. tackar han alltså när bollen i färden. Ja, det hade jag okej. Och happy ut Malbergen till Luxemburg Tamara Cardoso som alltså främmer ett brottspark här, bara 5 minuter efter att spela. Vi kör vad det var ändå men okej. Så det här kvar brottspark skytte. Ja, Olga Kristina. 100%. Ja. Ja, det är Örnsniv. Och nu hade vana vid att hon skårar och så får vi alltså den 15 målskyttan av Maltalvna. Hon har inte skådat mål än i kväll. Olga Kristina Hansen. Kommer till hela tennisröslet där. Handa blåa 6-0. Olga Kristina Hansen vid brottspark för förra här. Olga Kristina Hansen skjuter upp om. Okej, hon säger hon är vägen att provtugga i morgon. Det är mer fortalt, ja. Att det här hon vägen. Så hon är, ja. Det skulle vi inte knyta på en lös samband vid att hon skjuter upp om här. Men jag också är hon har haft ett diplot i Atlanta. Det var spett. Oj. Hatta väl för banka tjejlet, ja. Han ska nog bara sätta in Loan Bult och att ena så i alltså. Men det var bara som inte helt gärna Bult. Hon går stå det var mitt ana så. Ja. Ja, större möjliga fast och Scholtan än ett brottspark. Men och Kristina kommer så ofta till där. Hon ligger mer att vi äter med väl någon och dela bultarna så. Hon också säger att han bättre på tröjan och ger ett ordentligt men det täller lite näck. Ja, och det som jag också så tar du sen så här som brottsparkskytte till 5-0 4 minuter efter. Ta är det ganska ega frustande om det var 8-8. Så hemma så är det skott så läs. Hemma så är det färg att sätta han helt på krysset. Nej, och det är ofta det här vi att brötet och mining nu ska vi lucka hans ett rockon här att här så släppa Mink och munnen ju Tajera där här Jessica Biskel. Och det var akkurat det som inte Minkar alltså pintar och på urslite för Luxemburg och så alltså 5-8 istället för 6-0. Så mål till Här var Luxemburg. Ja. Nummer 11, Jessica Birkel. Att det hade inte kommit, men akkurat det här som vi tar om att ta verer och kött att vi ger och sporter om vi huxar och neck om att skor in den. Det står man ska säga hända. Jag vet inte mer än jag går ner. Det pura uppe och sätter gott in. Och här är det inte Gerard Janus Terdish. Nej. Men det kan mer än vara här till listor med vita. Kanske visst syns jag nej att Joe dem att måla så det en framvis en stor skär alltså inte att komma efter här men det är som du nämnde vi Malmö ja det där får ju 5 åt att kontra 6-0 ja bara Arden hade vi kunnat haft Malmö på 6-0 och nu har vi den som heter 4-0 så ja kom nu ska upp att det har gått att kom kanske det kommer det Emilia Simonsen. Ja, släpp fram vid det första. Hon är Sarito vissar pura läs i högre så gör men tar släppa alltså att rota Borster Luxemburg. Fär in i senaste minuten av vanliga lökta inne. Ja, målsparskar. Så nu efter det kom. Var du ta 4 här. Pascal Friesink Jotaimon. Ja, nu verkar det som att vi att Luxemburg kanske vakna sig inte och säga okej, kanske vi får extra mål där tror jag så Robert tror jag mon inte det därför att bröta ganska stövna det eller urslut det men ett mål till ja. Ja, 2 minuter alltså lagt att säga. Så nu närskast av Olvara ända någon av hästen någon och vi nu börjar man nästan blåsa inte krävjande men vi inte kan alltså lycka ett mål att ända på här. Ja, det var som bara sista passionen är inte så passar köra samman vi hela minuten ja.
tog att nu äter sätten i hålläger ju brottliga 2-1. Ja. Ja, det var ju ja, det var 3-0 i halvleken. Så alltså först kom målen i 17 halvleken Löv Arke först till 4-0 så hade Seudal till 5-0 och så här för lite låt så igen ta minka igen ner Jessica Bischkel alltså om månen så nu är 5-8 och där de kan se att hata ena målet vet jag som där skulle ha var i kväll Luxemburg så en skulle för göra dem mer. Nej, no. Helt schön en gåbo. Och det var helt inte visst några som skulle bett att det får hända. Så det var så kommer sånt överst och att hela tiden var en annan steg öla kompakt och väl och rätt. Här hände ett land i smal där. Så inte skulle det vara så. Jan vad hänt sig här? Tar med ett första spräll att sända Astea här i Destnon. Så skulle det vara kött. Det ska nämligen vara nog så kört så nu gång det en hinväg Luxemburg här vid inkastet. Det är ganska så löst som det ska länta vi att här arbetar sig vägen igen med målen vid inkastet. Det är nog smart att man här och så för den brukar flytna för just för Här Brukslaron för det senaste för Petra Chuda Slovakisk domaren. Och så startar vi vi laddar bara stadionsbyggaren se att det som vi dattlar att fortälja alltså Montenegro är nästa li skronne men låt oss lucka göra detta här ordentliga liot alltså vinna 5-8 mot Luxemburg här i första distan Torskaland vinner 3-0 av Montenegro för kväll eller för det hade samma nomtid alltså detta man bestämt för att vara gautid alltså vi måste vara samtal om att det är som hållt ett flott första övrig. Det är fantastiskt övrig. Nu ska vi inte lägga som lätt att den sista parten grejer kom från hela men är vi det här faktiskt boka ett lian. Och så när vi det bättre så GT det är det bästa serien så serien för första lands det hemma vet några och sånt att och de har vidare där och kommer välkomna rätta med vi tog i men och så är det nog allt som hänt så näck för och skor över hockeysträn någon förskon kvinnlandstester. Och när man helt inte kan fortälja vi har näck som fyller vi ösne och strömmen någon så det är vi att vars paljos och att det man säger att här till det helna så väl. Ja, och det är bara så istället. Det är ofta att en gasar en falsk ahu ska göras för att en ahu kommer och först ska kvinnor komma där vattrande ut till vipparna. Och så när Maria Chemenko sin att tror där. Det är fantastiskt alltså det vi har vunnit 5-1 en landstest hemma vet. Ja. Jag just stort och ja och som du säger alltså AHN är alltså man har skapat en törv att skapa en AH och ett hype runt om att det är kvinnolandsliga och ikväll visar där kommer välja att ja men vi kunde samla väl är om och kvinnolandsliga där har just också en ikväll. Ja, och det här som man väger sig bench för eller så ska inte första distrikt det och skörda det landa. Så är det väl att man finns en back framan och alltså vi var ganska happy nu när vi möter Luxemburg i det första distriktet. Ja, allt som hänt från nu är alltså vi säger okej, men vi har finns störst syra och så kör vi också resten för att gänga. Nu kunde vi bara göra det gott. Och nu har förska liga alltså Montenegro Askrona Lejarden. Montenegro som förr det tappade 3-0 för Torskaland som alltså är det starkaste liga i Baltikum. Att för en A på papperen. Ja men så tar vi då i rätta räfölje som du varst in i att det är vi att man börjar vid till Vajkasta linan så tar man Montenegro så ändrar man vid Torskaland. Det är att Montenegro först tappar 3-0 för Torskaland. Och nu ska standa över av Färjön som är hemma vid Färjön som vinner 5-8 Luxemburg. Kvart lägger det upp till det snällare. Ja, så Luxemburg helt det så att som utgångsstöd här är att nu har de tappat mot det starkaste linan. Och nu har de 2 li efter Anna är så att som är ja Montenegro som är vägare än Montenegro och så har vi där förjar som är bättre om man för ett plats hade det där. Så Montenegro helt så då kan vi tappa hela distan men vi tar möjliga för 60 att rätta. Vi har finns ju tror
Och det här var möjligt att få 6 träd. Realistiskt har vi kanske möjligt att få 4 träd. Därför hänt att jag vet inte, men I räknar vi att det blir mer jämndyster som vi måste lära det. Kanske, ja, det riktar vi ut från av papper, men jag vet inte hur det här var en illgrund att Montenegro är så starkare än så utleverera här. Ja, det är det. Och nu tar sig vi Peter Clemson utjar och tar nämner han också att Montenegro ja på porren är det längt att han för ockon, men det här var spalt nek för alltså det står här vi till Kappingar. Här har det spalt nek vad det och är Brunnar Hölva är ja. Så det här är sånt att förna Rassland nere efter avstyrslistan någon tror jag det har tappat, men det här var spalt så det är det som är och då först ju inte nere efter listan så spelare. På samma mat alltså så röntorna kunde göra till att vi halta Montenegro vara ökar än där vi vill lägga ner. Ja. Så hoppas vi det att Montenegro helt rätt att stotta täpa det där vänner vi. Men nej, vi har absolut möjlighet och särskilt att få vi ja, inte en gång 8-4 timmar fullt i benen, men vi får centra fullt i benen och jag vant till att lära den vid den näckflar jag askar att torsvet läsa att faktiskt så linnon och stanna runt om det. Och vi har en Ranve Andreasen och Heidi Sertal som inte spalt hela det så var äkna tuttinga mycket för dysten lära den. Men om så är det att vi sätter allt in lära den och hade ja, finns ganska att tröst in ja. Så är vi uppe på 60 och men det finns ju nog. Det är att Torskaland här som vi skulle ha, men det är inte att ta Torskaland och inte Montenegro. Så det är tuttinga mycket vi får tröst in mot Montenegro och så satsar vi på SD mot Torskaland och vinner på Malmstöka. Så nu är vi till simpelthen här att vi fyrsitt lockon till att förgöra ända som ett spelsen är. Och det är realistiskt, det är det. Men att andra plats är ganska ännu mer realistiskt. Fälja och garvilt. Ja, men vi gläder oss att fratta hos Lögerfer. Heidi vi färrar runt av här, alltså en dyster här förra vinner 5-8 av Luxemburg. Heidi Seudal 2 mål, 8 i 20 minuter och 8 i 25 minuter spalter. Ever Klaxton 8 mål, Osla Johannesen 8 och Louis Arke 8 och så är det Jessica Burskel som alltså här mot ända någon pintar och på urslite väckna Luxemburg så är det dysten alltså ändar 5-8. För ska lige för åter i Elton lördagen ta spela där här att Torsvatle i mot Montenegro till klockan 15. Tandesten visar vi från till Ösne kring Kvarpe. Och Torskaland starkaste lige i Balchnon Terboja efter för ska linon tävlar torsdagen klockan 13 att tandestren blir spalter. För det första får vi i alla fall att tacka för jockon. Vi så just efter lördagen klockan 15 vånar vi och ta in vi från till Ösne för ska linon allt allra bästa. Hej till Lava Elgarsätter. Stora tack för att du varst vi här i kväll. Tack så tack Maria. Och så inköper vi sånt för ska kvinnor hjärtligt att locka och allt det bästa i kommande dysten. Tack för ikväll.